Jag heter Anna Hjelmberg och jobbar som ingenjör på Combitech. Där är jag mjukvaruutvecklare inom Machine Vision. Jag är övertygad om att kameror och bildbehandling kommer att spela en stor roll i automatiserade fordon i framtiden. Där har både vi på Combitech och även försvars- och säkerhetsföretaget Saab en stor erfarenhet. Combitech medverkar i forskningsprojektet Highly Automated Freight Transport. Tillsammans med ett tiotal samarbetspartner, bland annat Chalmers Tekniska Högskola och AB Volvo, ska vi identifiera och utveckla lösningar för att göra containertransporter mer effektiva. Projektet syftar till att undersöka hur autonoma lastbilar kan användas för att effektivisera transporterna. Teststräckan som arbetet utgår från är mellan Göteborgs hamn och Viares logistikpark som ligger i Borås. Och denna teststräcka är idag tungt trafikerad. Att effektivisera dessa transporter skulle betyda mycket för lönsamheten och för samhället i stort tack vare minskad miljöpåverkan och ökad säkerhet. Combitech har flera ansvarsområden i projektet. Det team jag arbetar i ansvarar för att bygga ett kamerabaserat referenssystem för autonoma lastbilar. Enkelt uttryckt kan man säga att min uppgift är att lära ett system att förstå vad det ser. Och till exempel barn eller bilar. Och detta genom att klassificera och analysera objekt i en bildström. Projektet använder en lastbil för att testa detta system. I föraren av lastbilen har vi monterat kameror som tar bilder under färden och skickar dessa till en dator som analyserar bilderna. Machine Vision syftar till att få en dator att förstå vad det är den ser. Och detta med hjälp av olika bildbehandlingsalgoritmer eller machine learning. Jag tycker det här projektet är väldigt spännande för det är så pass utmanande. Dels får jag jobba brett inom bildbehandlingsområdet med både kameror och algoritmutveckling. Och så får jag kombinera det med machine learning.